Serbiska folksånger. Förord Johan Ludvig Runeberg. Den försvenskning av serbiska folksånger som här lämnas i allmänhetens händer är gjort efter herr Peter von Goetzes i Sankt Petersburg 1827 utkomna tyska översättning av detsamma. Det företal varmed han beledsagat sitt arbete lyder i utdrag så. Serbiska nationen intog i forna tider en icke obetydlig plats bland de slaviska stammarna. Ganska ofta kämpade den segerrikt mot Bysans och blott en för tidig död hindrade tsaren Stefan Dusan 1358 att erövra den grekiska kejsarkronan. I 15:e århundradet gick Serbiens politiska självständighet under och landet erkänner från denna tid turkarnas överhärskap. Begripligtvis kunde därför det lyckliga anlag varmed detta folk av naturen är begåfat icke hinna utveckla sig till en fulländad bildning. Men undan olyckorna och förtrycket har denna nation likväl lyckats rädda sina sånger och deras outtömliga källor. Och just den omständighet att Serbien icke äger någon annan litteratur än sina sånger ger detsamma ett särdeles intresse i historikerns och människoforskarens ögon. Åren 1814 och 1815 öppnade herr Vuk Stefanovic Karadzic genom sina i Wien tvenne delar utgivna Narodne Srpske pjesme för folkpoesins vänner en rik skatt av serbiska sånger. Av detta verk utkom den andra betydligt förökade upplagan i Leipzig 1823-1824 i tre delar. Herr Vuk Stefanovic Karadzic indelar de serbiska folksångerna i fruntimmersånger, där kärleksvisor, romanser, små poetiska berättelser och skildringar, bröllopskväden, lekar med mera, till största delen författade av fruntimmer och hjältesånger. Till de senare hör i denna samling blott fyra stycken: Blodhämnden, Jakčičirne, Skadars grundläggning och Slaget på fågelfältet. Det pläga avsjungas av män, ofta av blinda gubbar, vid gosle, ett entonigt instrument med en enda av tagel tvinnad sträng bespänt. Originalets versmått är överallt bibehållet, ehuru med en och annan obetydlig förändring. Vad min åtgärd vid dessa sångers försvenskning angår, har jag, såsom obekant med serbiska språket, sökt gå den tyska översättaren i spåren så nära jag kunnat. Och det här von Goetze, som han själv försäkrar, även varit mån om att troget följa originalet, kan jag hoppas att min bearbetning ej heller ska särdeles avvika ifrån densamma. Några få mindre stycken har jag uteslutit, troligen till ingen betydligare skada för samlingen. Det här upptagna behöver inte ett förespråk. Jag är säker om att ganska få skola läsa dem utan att träffas av den naiva täckhet som spelar i de båda i de små sångerna som börjar samlingen och hänföras av den rena episka skönhet som härskar i de fyra större, vilka slutar densamma. Helsingfors, den 6 december 1830. Nu läser vi de dikterna ur ett tidsperspektiv på 200 år. 1830-2018. I Runebergs födelsestad, Jakobstad. Vi kommer att börja med programmet med lyriska folkdikter, som vi serbiska kallar dem för. Och i Runebergs översättning är det väl något annat. Nu finns det ordning. I hans översättningar blev det fruntimmer sånger. Sedan ska vi höra hur dessa sånger lyder på serbiska. Vi kommer att höra hur folksånger lyder när man tonsätter dem både på svenska och serbiska. Riktiga folkvisor förblir de då. Och mot slutet kommer du att höra två bland de starkaste episka sånger, eller som Runeberg tolkade för hjältesånger. Efter det kan ni ställa frågor om ni vill. Snåföj neder på Sanktgörasdagen. Fågel genomflöge i dess flingor. Flickar trampar drivan bar om foten. Efter henne bär dess broder skorna.
Känns ej dina fötter vinter? Ej. I mina fötter känns vinter. Vinter känner jag ut i mitt hjärta. Dock från snön är vinter ej därinne. Vinter där kommen från min moder. Som mig ger och den jag inte älskar. Är du min källa svag? Och du min ros så röd? Ros som så snart slog ut. Vem ska jag ge dig åt? Mån åt moder min? Har jag i moder mer? Mån åt syster då? Fjärran hos maken hon. Mån åt broder då? Drog ju i härnad han. Mån åt min älskling då? Och han är långt ifrån mig. Bakom tre skogars löv. Bakom tre strömmars våg. Där vore vi över natten inne. Höll vi en kostlig aftonmåltid. Såg där en flicka skön till undran. Pärltulpaner krönte hennes tinning. Henne gav jag då min häst att ledas. Och hon talte så sakta till hästen. Röde fåle med den gyllene manen. Säg mig, har din herre gift sig redan? Gnäggande besvarar henne hästen. Nej vid Gud, du undersköna flicka. Ännu har min herre icke gift sig, utan tänker ta dig hem mot hösten. Och till hästen säger flickan detta. Om jag visste att du sanning talat, ville jag slå sönder mina spännen och de gärna vid ditt betsel smida, ville det beslå med idel silver och det med min halssked sen förgylla. Hjorten betar upp på bergets åsar. Betar en dag, sjuknar i det andra och begynner klaga högt den tredje. Vilar ifrån berget, frågar hjorten. Åh du hjort, du djur från bergets skogar, säg mig vilken bitter kval det plågar. Säg du, betande på bergets åsar, betar en dag, sjuknar i den andra och begynner klaga du den tredje. Sakta talar hjorten då till vila. Goda syster, vila ifrån berget. Stort i sanning är ett kval mig plågar. Se till sällskap, här en hind jag ägde. Och hon gick att dricka ner för berget. Gick dit ner och har ej återkommit. Om hon sen har irrat sig om vägen, eller av en jägare fångat, eller helt och hållet mig förgätit, och en annan gjort sig vald till älskling. Om så sant hon irrat sig om vägen, give Gud att hon mig återfunne. Om en jägare har fångat henne, må han själv för en lott lik min få pröva. Men om hon helt och hållet lämnat mig och en annan gjort sig vald till älskling, give henne Gud i jägarens händer. Du min flicka, du mitt hjärta, vill du min maka bliva? Åh, hur dålig, järva gosse, så den ska väl aldrig hända. Heller står jag i en värdshus till en bokal förvandlat än jag dig till maketagar. Och jag blir den unga världen. Och du är lika fullt min. Åh, du dålig järva på gosse. Så den ska väl aldrig hända. Heller vill jag i åkerstubben jag förbitt till vaktelsmig. Smyga än jag dig till maketagar. Och jag blir den käcka jägaren. Och så är du lika fullt min. Åh, du järva gosse dålig du. Så den ska väl aldrig hända. Heller vill jag stå som silverfisk, jag ner till havets botten dyka, än jag dig till maketagar. Och som nät jag dyka efter, är du lika fullt min. Ila hitåt, ila ditåt. Du är här min, du är där min. Var som helst du må ta vägen, hur som helst, du är min egen. Rosor samlade en flicka och i slummer föll. Kom en pilt och väckte henne, skakande ur sömn.
Vakna upp, du hulda stjärna, sov ej roligt mer. Se de friska rosor vissna vid ditt hjärta ren. Den för vilken du den plockat har en annan kär. Älskar här en annan, till gift må han kärlek få. Dock en åskvik klara himlen mot förrädaren sänd. Var du i vita himlen är väl nu min älskling. Är han på en resa eller sitter han vid bägaren? Är han på en resa? Må han resa lyckligt. Sitter han vid bägare? Smakar honom vinet. Älskar han en annan? Må det honom tillges. Må av mig det tillges. Gud dock hinner honom. Säg dock, vad vill jag? Sömnlös är natten, oro och smärta, kval i mitt hjärta. Döblott, ja döblott, vill jag för dig. Donau, Donau, lugna vatten, vis och grumlig är din bölja. Skulle någon gjort kan hända med sitt horn ditt botten rubbat. Har kanske Vojvoda Mircheta med sitt spjut rört upp din botten. Ingen gjort min botten grumlats, ej Vojvoda Mircheta heller. Nej, de ystra flickor bara, vilka varje morgon kommer för att plocka vattenliljor och för att tvätta sina kinder. I mitt havet stod en guld citron och skröt. Nu är ingen här så skön som jag. Detta har en gulgrön äpple lyssnat till. Ring är ditt pris, du strandens guld citron. Nu är ingen här så skön som jag. Detta har oslagna ängen lyssnat till. Gröna äpple. Ringa endast ditt pris. Nu är det ingen här så skön som jag. Detta har utskorna kornet lyssnat till. Ringa ditt pris dock, du oslagna äng. Nu är ingen här så skön som jag. Detta har okyssta flickan lyssnat till. Ringa ditt pris dock, du oskorna kornet. Nu är det ingen här så skön som jag. Detta har en muntra gosse lyssnat till. Ringa här i alla, dock ert pris mot mitt. Nu är ingen här så skön som jag. Plocka vill jag dig, du strandens guldcitron. Skaka ned från trädet gröna äpple dig. Slå och bärga vill jag dig, oslagna äng. Skörda åter vill jag dig, oskurna korn. Sen, okyssta flicka, vill jag kyssa dig. Regn föll neder, så som honingsdack, och i hidden stod bekymrad mö. Ute blir väl vått nu, min älskling, stolt ut i sin körbärsbruna rock, under rocken klädd i sammetsdräkt, med en sidens skjorta under den, och ett ur av guld ut i sin barb, sitter han upp på sin sköna häst. Vila svarar ifrån skogen så. Unga flicka, obekymrad var. Själv jag slagit upp ett sidentält. Och i tältet slumrar älskar nu. Överskyggad av en zobelpäls. Och med huvudet svept i gyllene tyg.
Då jag än var hemma hos min moder gav hon mig ett vackra rådet för mig. Första rådet, att rött vin ej dricka. Andra, att ej bära gröna kransar. Sista, att ej älska yngling. Men jag arma tänkte vid mig själv så här. Ges dock utan vin en fyllig kind, ej. Utan gröna kransar ingen glädje. Ges då utan yngling ingen kärlek. På sitt sträckta vingepar svävar högt i skyn en falk. Och hans blick mot jorden vänd vilar upp på en dörr. Men i dörren en flicka står, tvår sitt vita anlete, slätar sina ögonbryn, bländande är hennes hals, så som snön på bergen är. Nära till en gosse står, talar så med sakta röst. Åh, min sköna flicka du, knyt din halsduk bättre till, jag förblindas av din glans och mitt hjärta svider in. Minns du när vi älskade, eller började att älska? Satt du en gång i min famn, du goda, grät så bitter, snyftade och sade: straffe Gud av mina syskontärnor, var och en som tror en yngling, löven. Till som himmel först är klar och härlig, men dock snart av skyar överdrages. Som växlar gossens trohet även. Kysser han, då ska man bli hans maka. Han har kysst, då ska till hösten väntas. Kommer hösten en gång, kommer vinter. Och han friar ren till andra flickor. Flickan stod på bergets kulle, över vilken miltet skimmer spreds från hennes sköna anlet. Vid sig själv då talte flickan: anlet du som gör min oro. Om jag visste, ljusa anlet, att åt vissna gubbens kyssar det ett obilt öde ärnat, ville jag i gröna skogar strax all bitter malört plocka, i dess bittra saft dig bada, att en gamles kyss förbittra. Visste jag dock, ljusa anlet, att åt unga makens kyssar det ett härligt öde ärnat, vill jag i gröna gårdar alla röda rosor plocka och i deras ljuva vatten dig, det ljusa anlet, bada, att det ljuvligt skulle mot den unga makens kyssar dofta. Samma låt på serbiska. Djevojka sedi kraj gore, sva se gora od lica sijala. Djevojka je licu govorila: davor lice, davor brigo moja, da ja znade moje bijelo lice, da će tebe star vojno ljubit. Ja bi išla u goru zelenu, sad bi pelen po gori pobrala, iz pelena bi vodu izvijala, te bi tebe lice umivala, kad star ljubi. Neka mu je gorko. A da znade moje bijelo lice, da će tebe mlad vojno ljubiti, ja bi išla u zelenu bašću, svu bi ružu po bašći pobrala, iz ruže bi vodu izvijela, te bi tebe lice umivala. Kad mlad ljubi, neka mu miriše. Flickan hon satt på en havets strand, talade sitt sinne så: åh du min gode Gud ändå, finns väl vad bredare är en hav? Eller vad vidare är en fält? Eller vad snabbare är en häst? Vad är väl mera en honung sött? Eller vad övergår en broderkyss? Tittar ur vågen en liten fisk. Fjolliga flicka, vad tänker du? Himmel långt bredare är en hav. Hav ju långt vidare är en fält. Öga ju snabbare är en häst. Socker övergår honung och älskar kyssen en broders kyss.
Djevojka sedi kraj mora, pak sama sebi govori. Ah, mili Bože i dragi, ima li šta šire od mora? Ima li šta duže od polja? Ima li šta brže od konja? Ima li šta slađe od meda? Ima li šta draže od brata? Govori riba iz vode. Djevojko luda budalo, šire je nebo od mora, duže je more od polja, brže su oči od konja, slađi je šećer od meda, a draži, dragi od brata. Och du flicka, gyllene pärlens blomma, har du vattnat ren min skimmel? Vattnat? Ja, har jag väl. Men han vill ej från vattnet, utan skådar mot en strand av Sava, varis flickor binda blomsterkransar och de gula vinet hjälper dricka. Som stjärnorna på himmelen så klart, hon längtar till sitt rum. Så längtar jag till dig min lilla vän, var timma och var stund. Var timma är som en månad lång, en månad som ett år. Så längtar jag till dig min lilla vän, fast dig jag aldrig får. Så längtar jag till dig min lilla vän, fast dig jag aldrig får. Och det här, man kunde väl kanske kontrollera så att dikten och poesin spelar avgörande betydelse för identiteten, och dessa dikter vi har fått höra idag spelar avgörande betydelse för det serbiska folket. Ja. Och tänk att Runeberg hittade dessa. Det har vi diskuterat om idag. Just det. Om ni har frågor, vi är här och svarar. Vi vet att programmet fortsätter 7, men vi kan enkelt svara på några frågor direkt. Men så här bara direkt. Balken är en ganska rörlig röra, som vi vet. Händer mycket och det är ibland väldigt svårt att följa. Särskilt med den moderna politiken eller mediebrus. Det var överallt, kommer bara bråk och krig. Och så man inte kan fatta direkt vem, varför, hur och varför händer sådana grejer. Jugoslavien och sen Serbien och Bosnien och Kosovo och sådär. För oss är det lite enklare för att vi kommer därifrån, men för er kan vara lite svårare. Men just de dikterna, dessa dikten skapades under en period som är ungefär 500 år. Kosovo-bältet är något som var väldigt viktigt för oss. Det var 1389 när ottomanerna sakta kom fram mot Europa. Då stoppades den av serbiska folket just på Kosovo, som var då serbisk mark. Och det blev stor nedslag, men de gick inte heller vidare. På så sätt det ser vi som en stor edsmoment i det hela. Och sen blev det 500 år under ottomanerna som gjorde att kultur förtrycktes, religion förstås. Allt som var serbisk var faktiskt i underläge, för då är det ottomanerna som satte stor prägel och fanns lite överallt. Med ganska stora skatter på oss folk, inte bara genom pengar och materiella saker, utan snarare på den andliga och allt annat. På så sätt folket bevarade minne på sin ursprung, identitet. Allt de tyckte var viktigt för dem att överleva, och det är faktiskt enda som blev enda källa att bevara det, det var faktiskt att dikta. Och just de sånger skapades av folk till folk, eller av folket till folket, just för att bevara det minnet. Och det är därför har den lite speciell värde, för att den delas i lyriska sånger, som även Runeberg nämner här, och episka sånger, men han kallade det för fruntimmars sånger, och
och hjältesånger. Som, ja, kan man säga också så. För att de hjältesånger, de är historiska personligheter, men de blev så småningom lite myter som levde i 300 år och var väldigt powerful, alltså mäktiga för att slåss emot och sådär. På så sätt, det är värdigt dem. Och just under den nationalromantiska perioden som är 1800-1900-talet, då blev det här faktiskt en skatt som plötsligt upptäcktes. Att ett litet folk har bevarat sin identitet, sin historia, allt genom bara att dikta. För att det var inget skrivet. Och sen kom Vuk Karadzic, Vuk Stefanovic Karadzic, som också Runeberg nämner. Och han fick lite uppdrag att samla dem. För att det är typ underkultur. Alltså finkultur, litteratur, poesi och författarskap och sådär. Men det här var lite sådär. Men han lyckades faktiskt inte bara samla utan sortera, bygga en hel system alltså av olika dikter, vissa flickor, vissa ed och sådär. Allt som är sed och bruk inom folk, tradition, plus det som är historia, som är episka, som berättar faktiskt om de händelserna som är viktiga och sådär. Och sen blev det Goethe, bröderna Grimm, Götzi som också översatte dessa dikter först på tyska. Och jag kan tänka mig att det spred sig lite överallt. Och då var det Runeberg som faktiskt kom på eller hittade en sån samling på tyska. Han var duktig förmodligen på tyska. Och översatte den på svenska. Och för vår del, eller min del, för att jag står på något sätt för det hela sammansättning, var en hel igenskatt att hitta så pass många eller stor antal serbisk alltså viktiga sånger plötsligt på det fina eller toppfina språket översatta på svenska. Det är någonting som jag väldigt uppskattade och den följer mig nu på varenda lilla, du vet, skådespelare bara, kom skådespelare, säg någonting, du vet, okej, vad ska jag säga? Det är inte lätt att hitta någonting som präglar Serbien som är översatt på svenska och sådär. Och sen, då har du Runeberg i handen alltid och kommer med någonting som är, ja. Sista låten, eller sista sången som är Jugovic's moder död, det är inte Runebergs översättning, det bara vet ni. Han översatte mest lyriska dikter som påminner mycket om folkvisor, både i Sverige. Det är den folkvisa som vi sjöng, det är egentligen svensk folkvisa. Men vi vill lite jämföra, att ni hör att egentligen vi pratar liknande språk. För att folket är lik nästan. Mm. Alltså, världen runt. Första visan. Precis, den första visan. Andra visan är vår folkdikt, alltså eller folkvisa. Och det är just om Kosovo och sådär som var introduktion till Jugovic's moder död. Och det uppskattar vi som pärlor, men den som håller på med litteratur och kan just den biten verkligen tycker att det är något som är värt. Då är också värt för oss att första gången hörs, om jag har förstått rätt, serbiska folkvisor i Jakobstad i Finland. Jag är första gången här. Emil har finsk bakgrund, egentligen mamma är från Finland. På så sätt, och pappa är från Serbien. Mm, finlandssvensk må jag tillägga. Ja, just det. Lite extra. det är vi. Jag och vi i hela arbetsgruppen är väldigt glada över det här besöket som vi har här nu. Det är ett historiskt ögonblick. Och jag är säker på att vi kommer att fortsätta med det här. Jag blev i synnerhet nu intresserad av finsånger. Ja, just det. Det är väldigt intressant för mig. Mm. Så det här, vi kommer att definitivt spinna vidare på det här. Och Jelena och Emil kommer säkert att besöka oss på kommande Runebergsveckor också. Nu det här vill jag